Tjena. Tjena. Tänkte jag skulle ta och prova en annan truck lite nu. Ska jag prova den här va? Rätt fräck va? Så. Då kör vi. Vilken jävla traktor, den går ju fort som fan. That's the laser. I'm walking with the laser now. Oj. Jag klarar mig. Ja, nu ska vi kolla den andra trucken. Tjej. Kör tillbaka lite, fan jag ska ju snart jobba med er. Får ta och parkera här så länge så kan jag ta och jobba lite. Det var fan